Hej, hej! Jag vill göra några filmer, en spellista eller en serie om analys och att analysera. Och jag tror att jag kommer behöva er hjälp med tips och tankar och frågor. Så häng på den här första videon. Så, jag fick en bra fråga eller någon frågade mig om hjälp med att prata om analys och att analysera. Och många får ju i skolan uppgifter om att kanske analysera något inom samhällskunskap eller historia. Eller det kan vara inom ett vårdämne. Eller ofta om böcker och noveller och dikter. Så säger läraren att du måste skriva en analys, du måste analysera det här. Och vad betyder det och hur ska man göra det på ett bra sätt och hur ska man träna sig på det? Och det här är svårt och komplicerat så det går liksom inte att sammanfatta enkelt i en video. Utan jag känner att vi måste börja tillsammans någonstans och diskutera lite vad är en analys och varför analyserar vi saker? Jag tror att vi behöver lyfta upp olika ord, olika begrepp och diskutera dem. Vad betyder de? Vad använder vi dem till? Hur hänger de ihop med att analysera? Så grejen här blir två saker samtidigt, tänker jag. Jag försöker ta upp viktiga ord och begrepp och uttryck som hänger ihop med ämnet att analysera. Så om du tittar på videon och läser texten och pausar ibland och skriver upp viktiga ord så lär du dig nya ord. Och samtidigt så har vi en diskussion om vad det är att analysera och hur man kan träna sig på det. Okej, så jag hoppas att några vill hänga på och diskutera det här tillsammans med mig. Och jag börjar med några ord här. Så i den här filmen så nämner jag bara orden och mitt förslag är att du skriver ner dem och slår upp dem i ett lexikon, diskuterar dem med någon. Och sen så kan vi plocka upp några i taget under filmerna som kommer och vi kommer använda dem igen så att vi förstår de här orden bättre. Men till att börja med så kan du bara försöka slå upp dem själv och tänka lite. Förstår jag det här? Vad är det här? Det första ordet jag har skrivit upp är begrepp. Begrepp. Och jag tror att nästa film kommer handla om begrepp. För det är oerhört viktigt att förstå att vi jobbar med begrepp när vi analyserar och när vi tänker. Sen måste vi diskutera ordet analys. Och dess motsats syntes, analys och syntes. Vad betyder det egentligen? Fundera lite på det. Vad betyder det att analysera någonting? Och vad är motsatsen att syntetisera? Två viktiga begrepp. Sen har jag skrivit upp tes, hypotes och argument. Tes, hypotes och argument. Och det känner du säkert igen från att argumentera. Men det är något vi använder när vi analyserar också. Vi har alltid en tes vi försöker visa är rimlig eller sann eller bra på något annat sätt. Eller vi har gissningar, hypoteser. Så de orden är bra att fundera lite på. Vad betyder tes? Vad betyder hypotes? Och vad är ett argument egentligen? Vad är ett argument? Det kan vara olika saker. Vad betyder det att tolka? Att tolka eller att göra en tolkning? Till exempel när vi pratar om en novell eller en roman eller en film, då gör vi hela tiden tolkningar. Så vad är det att tolka något? Vad betyder ordet empiri? Empiri och även ordet data. Empiri och data är något som vi kan använda i en analys. Vad är det? Empiri och data. Och
ordet slutsats är viktigt. Ordet slutsats eller ordet konklusion. Så där har vi några ord som vi behöver diskutera och förstå på ett djupare plan. Sen tänker jag att vi ska diskutera skillnaden mellan att tänka och att skriva. Att tänka och skriva är inte riktigt samma sak, och ofta behöver vi tänka mycket när vi analyserar innan vi börjar att skriva en text. Och sen måste vi fundera på varför vi analyserar någonting. Vad är meningen? Vad är poängen? Vad är funktionen? Vad är det vi försöker göra när vi analyserar någonting? Varför ska vi träna på det? Och jag tänkte snabbt här några vanliga saker vi vill göra när vi analyserar. Det är att vi vill beskriva något tydligt. Det kan vara en händelse. Det kan vara en situation. Det kan vara ett teoretiskt problem. Just det. Ordet teori är viktigt också. Ordet teori. Att vi vill beskriva någonting speciellt väldigt tydligt, så att alla kan förstå en sak på samma sätt. Det kan vara att analysera något. Vi kan också vilja förklara något. Vi kan vilja förklara ett problem till exempel. Så att vi gör en analys av ett problem för att förstå det på ett så tydligt och bra sätt som möjligt, så att vi sedan kan lösa problemet. Vi vill förstå ett politiskt problem. Till exempel, hur ska vi få så många som möjligt att rösta i allmänna val? Det kanske är ett problem att för få människor röstar. Då vill vi förstå vilka som röstar och vilka som inte röstar. Och varför röstar vissa och varför röstar inte andra? Så att vi vill förklara och förstå det problemet genom att analysera det. Vi kan också analysera ett begrepp. Det kan vara ett viktigt begrepp som demokrati. Vad betyder demokrati egentligen? Det finns olika sätt att förstå vad demokrati är. Och vi måste analysera ordet, eller egentligen begreppet demokrati, för att sen kunna förstå, diskuterar vi samma sak eller diskuterar vi olika saker? Finns det bättre och sämre sätt att definiera och förstå ordet och begreppet demokrati? Så att analysera begrepp är ofta väldigt viktigt. Och sen det här som jag redan nämnde där med att vilka röstar och vilka röstar inte. Ofta vill vi förklara och förstå varför något händer. Varför började andra världskriget? Varför accepterade man kvinnlig rösträtt i Sverige i början av 1900-talet? Varför inte tidigare? Och sen vill man prata om konsekvenser av något. Alltså vad som följer, vad som händer sen. Så vi kanske har en situation, ett problem nu. Vi vill förstå varför vi har det här problemet. Varför röstar inte folk? Sen kanske vi har ett förslag på en lösning eller på ett, någonting vi vill pröva. Och då vill vi analysera möjliga konsekvenser. Vad kanske händer i framtiden om vi bestämmer oss för att göra en viss sak. Så många av de här sakerna menar vi när vi säger analysera. Alltså begreppet analysera kan i sig själv betyda olika saker, och människor och lärare menar lite olika saker i olika situationer när de säger att analysera någonting. Så därför är det komplicerat. Och med den här videon vill jag liksom sätta igång era tankar. Okej, vi har det här ordet analysera. Vi måste göra det i skolan framförallt för att få bra betyg och klara vår skolgång. Och sen är det viktigt i livet också, för att vi vill förstå saker på ett tydligare och djupare plan, och då måste vi analysera. Och som sagt, börja tänka på detta. Har ni några frågor redan nu, fråga redan mig.
jag måste fundera lite mera och kanske läsa på lite själv också. Det här är ingenting jag undervisar om själv på SFI varje dag. Så att jag behöver själv fundera lite på hur jag kan hjälpa till med de här orden, de här begreppen. Som sagt, det får vara lite ett samtal, tänker jag. Samtal är bra. Det är bättre att diskutera saker än att en person hela tiden pratar. Så, fundera på detta. Skriv upp de viktiga orden jag nämnde i videon. Och så hörs vi snart igen om detta. Och jag tror att video 2 nu i den här lilla serien kommer handla om vad ett begrepp är för någonting. Vad är ett begrepp som rättvisa, eller jämlikhet, eller demokrati, eller rasism, eller kärlek? Allt det där är någon slags begrepp. Så vad betyder det att de är begrepp? Och hur kan vi analysera ett begrepp? Det kommer bli jättespännande tror jag. Så håll ögonen öppna för nästa film som jag ska göra så fort jag hinner. Hoppas att ni har det bra och lycka till med era språkstudier och med era analyser. Ha det så bra och så ses vi snart igen. Hej hej!